Lite tips om taktik. Det är viktigt att fundera på hur du ska springa. Om det är en kort sträcka är det ju bara att springa fullt hela vägen. Det är ju helt simpelt. Men om det är en längre sträcka, så hur ska du fördela dina krafter? Ska du börja hårt eller ska du springa slutet hårt? Det är upp till dig själv, vad som själv passar dig. Själv brukar jag ofta börja hårt och sen komma i mål bara på något sätt. Men du måste själv hitta din egen fart.